Ja, hej. Vad roligt att få prata med er som ju är potentiella studenter hos oss. Det är alltid lika kul. Så välkomna hit till den här prova på-föreläsningen. Ni ska få känna på hur en föreläsning kan gå till på universitetet, men naturligtvis också lite mer specifikt inom kriminologiämnet. Jag heter Henrik och jag är professor här och är också chef för kriminologiämnet. Det är som att vara studierektor kan man säga, men man är också ansvarig för lärarna och planering och sådär. Och jag är också en av lärarna på kriminologikurserna och på kriminologiprogrammet som vi ju har här på universitetet. Ja, föreläsningen idag den heter Analysera, förstå och förebygga brott. Jag ska säga också förresten, om ni har frågor eller sådär och tycker att någonting låter konstigt så ställ gärna de frågorna men efter. Därför att nu har vi lite filmvisning också här. Eller inspelning heter det. Och då är det lite bra eftersom ni inte har mikrofon att vi tar det helt i slutet. För då kan jag repetera frågan och det blir lite ryckigt annars. Är det okej? Så spara eventuella frågor så går det bra i slutet där då. Ja, det där är temat för föreläsningen. Jag kommer också att gå in lite grann på vilka kurser vi har och sådär. Ni som inte har hunnit med att gå på den informationen om kriminologiämnet så kommer jag också att informera lite om det. Den här föreläsningen den är en del av en föreläsning som vi har på allra första kursen när ni kommer till oss inom kriminologiämnet. Kriminologi 1 heter den kursen. Den är på 30 poäng och den är en hel termin. Den är indelad i 4 delkurser i kriminologi 1. Och den här föreläsningen är ju en av de allra första föreläsningarna som våra studenter möter. Där jag kommer att alltså föreläsa om vad är kriminologi och varför är det ämnet viktigt och sådana saker. Jag kommer ju prata föreläsningsmässigt ungefär i 30 minuter och resterande kommer att vara att jag orienterar lite grann i våra kurser och sådär. I vanliga fall så är dock våra föreläsningar 2 timmar, ibland 3 timmar. Men då har vi också lite pauser emellan. Vi brukar föreläsa i 45 minuter, ha en paus i en kvart, föreläsa 45 minuter, paus i en kvart, så. Då vet ni det. Ja, vad är kriminologi? Vad är det för någonting? Vi har en massa olika bilder av vad kriminologi är för någonting. Bilden som vi får om vi inte läser kriminologi här på universitetet, det är ofta en mediebild. Om ni förstår vad jag menar med det. Det vill säga att vi konsumerar saker från media. Och det gör vi ju på olika liksom medvetande nivåer. Vi kanske inte alltid tänker på att aha, Leif G.W. Persson, han förmedlar ju faktiskt kunskaper om brott och om kriminologi. De här tv-serierna, CSI och de här filmerna som finns om brott, de förmedlar ju också en bild om kriminalitet och om kriminella. De ger oss information. Sen är ju frågan om den informationen som de här personerna och de här filmerna ger oss, om de är förankrade i vetenskap eller inte. Och här finns det ju liksom en särskiljning då mellan vad är det vi läser på universitetet. Jo, så mycket som möjligt ska det vi läser på universitetet ha vetenskaplig grund. Så att den kunskap alltså som ni får via att läsa kriminologi här, den ska vila på så mycket som möjligt på vetenskaplig grund. Vilar CSI på vetenskapliga grunder, tror ni? Ja, delvis så gör det nog det. Delvis är det nog så att vissa av de här laboratorietesterna som de gör i CSI kan man också göra i verkligheten. Men ska vi tro till exempel att alla har så där snygga västar och så där blått ljus i alla laboratorier i verkligheten? Sannolikt inte. Det vill säga att det finns mycket i de här tv-serierna och i filmerna som faktiskt inte är riktigt med vetenskapen överensstämmande. Det finns till och med ganska mycket i det vi får via media som inte stämmer överens med det som vi vet är kunskap så att säga, från vetenskapliga studier. Via media, tv och så vidare så får vi en massa information. Det där skapar ju någon form av faktiskt ofta myter då, föreställningar om hur kriminalitet går till och vad som karaktäriserar så att säga, brottslingar. Det är lätt att tro till exempel om man tittar mycket på CSI eller någon tv-serie som visar någon extrem brottsling att väldigt många ute i samhället är seriemördare.
Tittar man på CSI och på Dexter och på andra serier så kan man tro att nästan alla kriminella är seriemördare. Och det är ju väldigt, väldigt långt ifrån sanningen. Seriemördare är ju jätte, jätte ovanliga. Faktum är ju att specialiserade kriminella som är väldigt nischade och bara håller på med en typ av kriminalitet är väldigt, väldigt ovanliga. Typiskt är ju att man tenderar att bryta mot normer och regler mer generellt och begår många olika typer av brott. Det är bara en sån här liksom myt som kan skapas och en uppfattning som man kan få. Är det här ett problem egentligen? Den här mediebilden vi kan få som kan vara fel, är det ett problem? Ja, det kan det vara. Det kan vara ett problem därför att vi kan bli otrygga via att Aftonbladet matar oss med seriemördare hela tiden. Då kan vi tro att det är en realitet, att min granne är seriemördare eller att det är vanligt med seriemördare på campus eller vad det nu kan vara. Vi kan faktiskt skapa otrygghet, till exempel rädsla för brott via felrapportering via media. Så det är klart att det kan vara ett problem. Så är mediebilden överensstämmande med vetenskapliga fynd? Inte så ofta, men ibland. Och hur kan vi särskilja det? Jo, vi kan faktiskt läsa kriminologi på universitetet, för då kommer vi att lära oss att ha en mer kritisk blick till den informationen som vi får via media. Vi kommer lära oss att granska det, så att säga. Är allt som Leif G.W. Persson säger grundat i vetenskapliga studier? Svaret är ju lite bekymrande nog nej. Han kallar sig för professor fortfarande även om han är pensionerad, och professor är ju universitetsbenämning. Men om man lyssnar på vad han säger i Veckans brott så är jättemycket hans privata gissningar. Om ni börjar lyssna på vad han faktiskt säger så säger han, jag tror, jag tycker. Så att bara för att han inte är professor så kan man ju tro att allt han säger är vetenskapliga fakta. Det kan vi vara helt säkra på att det inte är. Vi måste alltså vara granskande och kritiska även om det ibland är professorer som uttalar sig om saker. Det här är frågor som man fokuserar på att svara på inom vetenskapen kriminologi. Det är det här man får lära sig om man läser kriminologi. Den första frågan verkar ju vara väldigt grundläggande och enkel. Vad är brottsligt och inte? Ja, men är det så enkelt egentligen att avgöra vad som är brottsligt och inte? Är det brottsligt om jag nu lånar hem den här fjärrkontrollen till presentatören här? Att jag kan kanske låna hem den därför att ikväll vill jag öva min presentation som jag ska ha här imorgon. Jag vill öva lite hemma och sen har jag kvar den där hemma för att det var lite smidigt att ha den här hemma. Är det kriminellt? Är ni med på att det kan finnas gråzoner i vad som är kriminellt? Det där kanske var ganska tydligt att ja, jo, men det där är ju stöld och den här är dyr och sådär. Vad händer om jag tar med mig en penna här i bröstfickan från jobbet och tar med den hem och tycker att nu är den min? Nej, det är den väl inte. Det tillhör väl universitetet. Bara små dutt exempel på att det inte alltid är helt lätt att avgöra vad som är brottsligt och inte faktiskt. Varför begår människor brott? Ja, det är ju naturligtvis den jäckande frågan som jag går och lägger mig med och vaknar tyvärr med samma fråga varje morgon. Vi vet ju inte riktigt allt om det här. Vi vet ju ganska mycket. Men det är därför vi håller på med den här typen av forskning fortfarande. Därför att vi vet inte allt om det här. Men det får man ju lära sig om som kriminologistudent. Vad är det vi vet idag från vetenskapliga studier om det här? Och vad vet vi inte? Och vad behöver vi veta mer om? Till exempel, vi resonerar om det här med arv och miljö. Och varför är det så att vissa blir kriminella? Och varför blir inte vissa personer kriminella trots att de växer upp i en riskfylld miljö? De här maskrosbarnen brukar man prata om. Det är också någonting som vi har en hel del kunskap om från vetenskapliga studier. Vilka situationer kan orsaka brott? Vad karaktäriserar en plats i staden som har mycket brottslighet? Vad har den platsen för egenskaper? Vilka tider på dygnet begås brotten på den platsen? Är det ljust, är det mörkt på den platsen? Är det trångt, är det öppet? Är det mycket folk som är onyktra på samma plats? Vad karaktäriserar brottstäta situationer, platser? Det är ett exempel på vad man också studerar inom kriminologin. Sen har vi viktimologin, det vill säga en undervetenskap inom kriminologin. Viktimologin, det vill säga som studerar brottsoffer. Sen har vi en vetenskap som handlar om elektricitet. Hur får man ljus i en föreläsningssal? Men det är inte kriminologi.
utan det är teknikerna. Tack. Ja, vad innebär det att bli offer för brott? Victimologi, victim från engelskan, är ni med? Vad innebär det? Hur tas de om hand? Vad innebär det att bli offer för olika typer av brott? Eller innebär det samma sak att bli offer för en cykelstöld som ett sexualbrott? Nej, det gör det inte. Och på vilka olika sätt kan man hantera konsekvenserna av det? Hur kan man förebygga brott? Hur kan man se till att vi inte får brottslighet? Hur kan vi se till att vi gör det? Hur kan vi påverka människor att undvika att börja begå brott? Det vill säga social brottsprevention, social brottsförebyggande arbete. Hur kan vi påverka människor från tidig ålder via förskola, skola, tidiga insatser för att stärka människor att liksom bli motståndskraftiga att inte börja begå brott? Det är social prevention, kallar vi det för, brottsprevention. Situationell brottsprevention, det hör ni på namnet. Då påverkar vi situationer för att minska brottslighet. Vi kanske vet, och ni kommer se exempel på det snart, att det är mycket cykelstölder vid Södra station och vid Centralstationen, vid resecentrum. Det är hotspots, som vi säger, för cykelstölder. Hur kan vi påverka den situationen så att vi minskar cykelstölder? Det är situationell brottsprevention, va? Vi påverkar situationen. Hur kan vi få människor som begår brott att sluta begå brott? Ja, då har vi gått ifrån förebyggande, va? Då pratar vi ju om, nu har man redan börjat begå brott. Hur kan vi rehabilitera? Hur kan vi minska återfall i brott? Det här är ju huvuduppdraget för kriminalvården. Det här är ett uppdrag för rättspsykiatrin också. Bland annat. Hur fungerar rättssystemet? Hur kan det göras säkrare, mer rättssäkert och effektivare? Det handlar ju naturligtvis också om vad har vi för påföljder för brott? Vad ger vi för straff för olika typer av brottslighet? Och vad har det för konsekvenser? Är det så att bestraffning fungerar för att förebygga brott till exempel? Sådana frågor tar man upp här. Sammanfattningsvis kan man säga att det här är exempel på frågor. Det finns faktiskt fler frågor som vi tar upp inom kriminologin. Och man kan också säga att kriminologin handlar om att på ett vetenskapligt sätt svara på de här frågorna. Det finns en uppsjö av alltså många teorier. Många människor, många forskare, kloka människor, män och kvinnor som har försökt sig på att förklara varför begår människor brott. Och det finns några teorier som har blivit såna här klassiska teorier som man använder fortfarande inom kriminalpolitik. Justitieministern tycker att den här teorin som vi snart ska titta på är ganska intressant och kriminalpolitiken kan påverka ganska mycket av det. Och därför tycker jag att det är viktigt att direkt gå in så här på en introduktion till kriminologi, att visa några såna här väldigt, vad ska vi säga, spridda, väldigt populära på sätt och vis teorier om brott. Sen om de är korrekta eller inte, det är nästa fråga. Det finns en teori som heter Rational Choice Theory. Och det är lika bra ni nämner att vi kommer att blanda lite svenska och engelska. Mycket av litteraturen är på engelska. Och ibland så tycker väl jag att översättningarna haltar lite. Men här har vi väl en hyfsat bra svensk översättning. För den är ganska rak och den väl säger väl någonting om innehållet. Rationella valteorin. Vad säger den här teorin? Jo, den säger ju i korthet så kan man säga att den säger att brott begås som ett resultat av rationella tankar. Ett rationellt resonerande. Den där vågskålen där som ni ser som en symbol där, ja, den representerar att man här tänker att om jag gör bedömningen i den här situationen där jag kanske funderar på en kriminell handling, så funderar jag på vad kan jag vinna av att göra den. Vilka risker finns att jag åker fast, att jag får några negativa konsekvenser? Man pratar på engelska om cost benefit, kostnad nytta. Och då säger man att jo, det där bygger på rationellt tänkande, man tänker så. Och är det så att liksom begäret, den bedömda så att säga av mig, nyttan att jag gör det här, överväger de bedömda av mig riskerna, då begår jag brottet. Rationellt tänkande leder till brottsligt beteende, tänker man där alltså. Inom ungefär samma inriktning, det vill säga också att man tänker att brott begås som ett resultat av rationella tankar, har vi den här teorin, det vill säga rutinaktivitetsteorin.
Och då pratar man om tre saker som ni ser där då, som behöver finnas för att ett brott ska begås av en person. Och då ser ni längst ner i basen där, frånvaro av kapabel väktare. Man gör bedömningen att det är ingen som ser mig som kan göra någonting åt det här. Det finns ingen kamera, det finns ingen väktare, det finns ingen polis, det finns ingen annan som är lagens förlängda arm i den här situationen. Så att det finns ingen kapabel väktare. Kapabel väktare behöver alltså inte vara en polis, utan det kan vara en medborgare som via bedömningen att oj, den där personen kan ringa till polisen eller anmäla mig. Sen behöver vi upp till vänster sidan där då, vi behöver ha en motiverad gärningsperson. Vi har en person som är i den här situationen som är motiverad att göra det här inbrottet. Vi behöver ha en driven person som är beredd att göra handlingen. Och slutligen så behöver vi ha ett lämpligt mål eller offer. Mål kan ju vara en sak. Ta en cykel, göra ett inbrott i en bostad. Offer, så pratar vi också ofta då om brotten som är mot person. Det kan vara rån eller det kan vara en våldshandling eller så. De här tre sakerna kan ni tänka er då logiskt öka risken för att man begår ett brott. Vi har en motiverad gärningsperson, vi har ett lämpligt mål, närvarande, och vi har frånvaro av kapabel väktare. I alla fall, vi har en bedömning av den motiverade gärningspersonen att vi har en frånvaro av kapabel väktare. Så tänker man, va? Det behöver inte vara faktiskt så. Det kan finnas en kamera där, men jag ser den inte. Varför kallas den för rutinaktivitetsteorin? Jo, och då kommer faktiskt ytterligare en aspekt in av teorin. Man menar att brott begås vanligtvis som en del av en människas rutinaktiviteter. Och det är ett väldigt akademiskt sätt att uttrycka det vi gör i vardagen. Det vill säga på vägen till jobbet så kommer man tendera att göra de flesta brotten. De här vanliga rutinaktiviteterna man gör, där kommer man också att tendera att utföra sina brott. Som en del av rutinaktiviteterna. Mm. Där har ni två väldigt, väldigt populära kriminologiska teorier som många, till exempel politiker, håller för sanna och som faktiskt ibland för vissa politiker kan vara hela deras teoretiska verktygslåda och som låter sig drivas av i deras politiska förslag och sådär. Men då är ju ett problem där att vetenskapen och vetenskapliga studier alltså visar ju faktiskt att de här är ju inte riktigt bra i alla situationer. De förklarar inte brott på ett bra sätt för alla typer av brott och heller inte för alla personer som begår brott. Alltså, är det så här enkelt? För det är väl ganska enkelt, är det inte det? Jaha, brott begås av rationellt tänkande. Så det måste ju betyda att om vi bara ökar straffskalan på ett brott, då kommer man ju sluta begå brottet. Så om vi säger att nu får du dödsstraff i Sverige om du begår mord, då kommer ju morden att upphöra. Tycker ni att det finns tecken på det ute i världen där man har dödsstraffet? Statistiken visar jättetydligt att användning av dödsstraff har inte ett samband med att man minskar den typen av brott som leder till dödsstraff. Det vill säga, nej, det funkar alltså inte alltid för alla typer av brott. Det är alltså inte så att den typiska anledningen till att en människa begår ett mord är inte ett rationellt, väl genomtänkt val, utan det är ofta väldigt emotionellt, starkt, påverkat av droger, typiskt, inte alltid. Och det kommer inte att vara det här, oj, om jag gör det här så får jag dödsstraff, därför undviker jag den handlingen. Och därför så funkar det inte alltid heller med högre straffskala att förebygga brott. Är människor alltid rationella? Svaret är nog nej. Hade det här varit en vanlig föreläsning, då hade jag nog gjort så här nu, att nu vill jag att ni diskuterar det här i små grupper. Och sen så kopplar vi tillbaka det här. Och så resonerar vi lite. Nu hinner vi inte med det idag. Men svaret är nog att det är nog människor inte alltid. Är en 6-åring alltid rationell? Är en 15-åring alltid rationell? Är en 39-åring som jag alltid rationell? Kan man påverka sig av alkohol för att bli mindre rationell, till exempel? Kan man ha psykiska störningar som påverkar en att bli mindre rationell? Är ni med på resonemanget? Med andra ord så slås ju ibland det rationella tänkandet ut av olika anledningar. Och därför så kommer de här teorierna inte att vara bra förklaringar av brott i kanske till och med många situationer. Vi behöver alltså andra teorier också.
Vi vet ju faktiskt idag från vetenskapliga studier att det är på det där sättet. Att det ofta är flera olika faktorer, inte bara liksom det rationella tänkandet. Flera olika faktorer som spelar roll om man begår ett brott eller inte. Det kommer kunna vara också dessutom då olika faktorer för olika människor. Och det kommer kunna vara lite olika för olika typer av brott. Vad som är de vanligaste orsakerna. Är det samma orsaker till att någon går och snattar som att någon är våldsam mot någon på stan? Ja, det kan nog faktiskt finnas vissa skillnader där i vad som driver de olika gärningarna. Och det visar ju faktiskt också forskningsstudier att vissa skillnader finns där. Och då tänkte jag visa ett exempel på en lite större teori, en lite mer ambitiös teori. En teori som man också kan kalla för integrativ teori. Den integrerar flera olika liksom, faktorer, till och med teorier. Den tar in flera olika teorier i samma teori, integrativ teori. Och det här är ganska viktigt också att säga, därför att kriminologin vid Örebro universitet har just den här inriktningen. En integrativ inriktning. Vilket vi anser är liksom den mest moderna kriminologin som vi har idag. Vi vet idag från forskning, som sagt här, som ni ser i texten, att många olika faktorer kan öka risken för kriminellt beteende. Men hur och varför? Vi har en uppsjö, vi har identifierat en uppsjö av riskfaktorer för brott. Men förstår vi fullt ut hur och varför de sakerna är riskfaktorer? Och då har vi exempel då på David Farringtons teori här då, som kallas för Integrated Cognitive Antisocial Potential-teorin, ICAP. Och då ser ni att oj, nu har vi en lite mer komplex bild framför oss. Och syftet med att visa den här, det är ju förhoppningsvis då inte att avskräcka er från att läsa kriminologi, utan mer att bara visa att det är nog ungefär så här komplext vi behöver tänka för att förstå brott och olika typer av brott. Då kan man, nu behöver vi inte gå igenom och ska inte gå igenom den här i detalj, och syftet är inte att liksom ni ska förstå den här fullt ut av den här prova på föreläsningen. Men man kan kort säga att han delar upp i den här teorin då det som kallas för långtidsrisker, långtidsantisocial potential. Det vill säga att vi på grund av ett antal riskfaktorer som vi vet från forskning är riskfaktorer, så kommer vi människor att bli i olika grad brottsbenägna. I en och samma situation så kan vi stå två personer. En begår ett brott, den andra väljer att inte göra det. Det kommer att finnas de här mellan individskillnaderna. Det finns ett antal saker som kommer kunna påverka att vi blir olika som människor där. Sen har vi en massa saker som kan hända i korttidsperspektivet. KT där då. Korttids antisocial potential. Det vill säga saker som kan hända här och nu. Man kan bli frustrerad, arg, man kan påverka sig av droger. Vi har situationen där. Och här ser ni ju, här har vi ju rutinaktivitetsteorin inbyggd. Här ser ni rutinaktivitetsteorin. Här ser ni rutinaktivitetsteorin. Här ser ni rational choice theory, alltså rationella valteorin. Tydligt alltså att det finns en integrering av flera teorier i en och samma teori. Intressant nog så bygger ju den här teorin antagligen helt korrekt också in konsekvenserna av det kriminella beteendet. Vad händer när man har begått ett brott, kanske för första gången? Blir man belönad av det? Känner man att oj, det där var inte så farligt som jag trodde. Jag blev förstärkt av det. Jag blev peppad av det. Jag vill göra det igen. Eller kände man snarare att man blev bestraffad av det? Kände man att oj, det där var inte någon skön känsla med att göra det där. Det vill jag inte göra igen. Det kommer ju naturligtvis att påverka oss i vilken grad man väljer att begå brott igen. Blir man väldigt förstärkt av brott så ökar risken att man begår brott igen såklart. Mm. Och då börjar man ju också förstå, när man ser att aha, det är ungefär så här komplext det är. Förstår man också att det är ganska komplext att på ett bra sätt förebygga brott. För att det är många faktorer vi effektivt liksom måste försöka jobba med. Dessutom är det ju så att det ni ser här, det är ju endast en generell bild. Så att vissa personer, de kanske kommer påverkas jättemycket av de här faktorerna. Andra personer, de kanske inte alls har de här riskfaktorerna, utan snarare de här riskfaktorerna. Alltså det är, människor som begår brott är ju en väldigt heterogen grupp, en spretig grupp. Som kräver alltså olika förklaringar. Och det är ju verkligen en komplexitet som
vi kriminologer verkligen försöker förstå oss på och som man får lära sig ganska mycket om som kriminologistuderande också. En viktig del av kriminologi är ju också att förstå brottslighet ute i samhället såklart. Att försöka kartlägga, mäta, analysera brottslighet. Varför då? Jo, därför att om vi inte vet hur brottsligheten ser ut i samhället så vet vi inte liksom, vad är det för typ av brottslighet som ökar och som vi behöver motverka. Var begås brotten så att vi vet var vi ska sätta in insatserna. Så det är jätteviktigt att vi blir duktiga på det här. Och den här inriktningen precis har också vårt kriminologiprogram. Det här blir man liksom expert på. Att kartlägga, analysera brott för att kunna förebygga. Här finns det massa olika mått. Det här är någonting som man går igenom i viss detalj redan i den här kursen som den här föreläsningen tillhör. Man går igenom vad finns det för styrkor och begränsningar med det här måttet anmälda brott. Om vi låter människor själv rapportera sin brottslighet, hur bra blir de uppgifterna? Man går igenom sådana saker då. Styrkor och begränsningar, helt enkelt med olika mått på brott. Här ska ni se ett exempel på hur man kan då använda sig av statistik, ta fram statistik och också liksom få ett tänkande in liksom för vad behöver vi för insatser då. Här ser vi ju statistik, anmälda brott, misshandel riktad mot kvinna och liksom var sker det och vem är gärningsperson? Ja, det är det absolut vanligaste misshandel mot kvinna, det är ju faktiskt bekant inomhus, nära relation. Så ser det faktiskt inte ut, och det är då det blir riktigt intressant här då. Så ser det ju inte ut om vi tittar på misshandel mot män. För att där är ju det absolut vanligaste obekant utomhus. Ser ni då att om vi är intresserade av att i våran kommun till exempel du får som kriminolog det uppdraget att vi vill minska misshandel mot män och kvinnor. Vad behöver vi för insatser? Ja, det här är ju en statistik som jag då kommer att använda mig av, därför att vi behöver tänka lite annorlunda vad gäller insatser gentemot män och kvinnor för att minska offerskapen här. Är ni med på resonemanget? Nu kommer det mer och mer avancerade tekniska lösningar som man också bekantar sig med ordentligt under kriminologiutbildningen. Det här är ett interaktivt statistiskt verktyg som staden Denver, polisavdelningen i staden Denver alltså i USA har tagit fram. Där man då tittar här på staden Denver, man kan konstatera att här bakom ligger Denver stadscentrum och så har vi olika områden. Man kan zooma in och man kan zooma ut och så kan man kryssa i här. Nu är jag intresserad av var någonstans i staden begås morden och jag är intresserad av att titta mellan 2010 och fram till nu. Och då kan jag konstatera att de mörkaste delarna, där är det som tätast, där är det som flest mord. Och där det är som ljusast, där är det väldigt få eller inga mord. Sen kan jag kryssa i andra saker. Jag kan titta på var sker rånen, var sker inbrotten. Och så kommer jag kunna mappa på det sättet för att kunna dirigera liksom, insatser. Vi kan titta på Örebro. Och vi kan titta på cykelstölder. Jag nämnde det här för er. Nu tittar vi på en stadsdel i Örebro. Det är bara den här stadsdelen vi tittar på. Och här tittar vi också då på anmälningar. Och då var det lite svårt på skärmen att se. Men här har ni då, när det är grönt så är det 2-5 stölder under det här året. 6-10 är gult. Och rött, då är det 26 eller fler. Var har vi röda? Har vi röda någonstans? Jo, då har vi där och det har vi där har vi röda. Så där är det väldigt många cyklar som försvinner till okänt ägare. Och vad är det för ställen? Jo, det är ju faktiskt våra respunkter. Det är södra station där man kan hoppa av och på tåg och det är resecentrum. Där är det också väldigt mycket cyklar. Vad kan vi göra åt det? Här är ett jättebra exempel på hur vi faktiskt har gjort i Örebro. Jag sitter med i Brottsförebyggande rådet här lokalt i Örebro. Använder vi den här analysen och så sa vi, vad är problemet med det här då? Vad kan vi göra åt det här, att det är på det här sättet? Vi tar kort, vi besöker de här platserna, de här resepunkterna. Och vi konstaterar att man kan inte låsa fast cyklarna. Och vad är effektivt vad gäller att liksom situationellt minska cykelstölder? Det är faktiskt att låsa fast cykeln. Alltså i objekt. Och det har vi gjort nu. Nu har vi faktiskt fått till fler ställ. Vi har fått till en cykelparkering på andra sidan mot väster. Med mycket bättre ställ. Och vi ska snart nu analysera, har vi fått en minskning nu då? Av cykelstölder när vi har fått till den där insatsen. Då ser ni, den här kartläggningen ledde till en analys. Vad kan vi göra? Vi gör det, vi följer upp det.
Här ser ni trygghet. Det är också någonting som naturligtvis är viktigt. Trygghet som ju ofta grundar sig i rädsla för brott. Eller otrygghet då, med andra ord. Här ser ni Malmö stad. Den är lite ytter i den här. Men då kan man konstatera att de röda där, orangea, där har vi mycket otrygghet. Och den här är egentligen bara för att visa på att här kan vi konstatera att det är vissa områden som vi har väldigt mycket otrygghet i. Och andra så känner sig medborgarna liksom väldigt trygga. Och vad kan vi då göra med det? Hur kan vi minska otryggheten? Det är naturligtvis då en fråga vi ställer oss. Och det är ett exempel på vad vi har gjort i vår forskning, i vår forskargrupp här i Örebro. Kan man minska otrygghet, öka trygghet med patrullerande personer, kapabla väktare så att säga? Är det faktiskt så att man blir trygg av det? Jag vet inte om ni har funderat på det, men är det faktiskt så att vi blir trygga av två poliser som kommer gående på trottoaren? Är det faktiskt så att vi blir trygga av den där krypkörande polisbilen som har mörka rutor när man inte ens ser någon? Blir man trygg av det? Det är ju intressanta frågor faktiskt. Och det här har vi tittat på i vår forskargrupp då, som heter CAPS. Jag ska snart också berätta vad CAPS står för. Och då har vi ställt såna här forskningsfrågor då. Påverkar uniformerade personers närvaro och grad av trygghet? Finns det någon skillnad vid fotpatrull, polispatrull? Finns det någon skillnad mellan polisnärvaro kontra om vi använder oss av polisvolontärer och ordningsvakter? Polisvolontärer är ju ett ganska nytt fenomen i Sverige. Där man har bara en reflexväst på sig, en gul reflexväst, och så jobbar man så att säga ideellt på uppdrag av polisen. Och man kan bland annat patrullera eller hjälpa till i köer vid stora evenemang. Gul reflexväst och så står det polisens volontärer, litet på bröstet och stort på ryggen. Jag såg senast jag var ute och reste att nu finns det pensionärer faktiskt som går omkring och är polisvolontärer på Arlanda. Och då är det intressant, det här nya fenomenet, blir man trygg av polisvolontärer? Påverkar antalet poliser. Om vi skulle se 6 stycken poliser gå jättetätt ihop utanför McDonalds i Örebro, så skulle i alla fall jag tänka, nu har det hänt något riktigt allvarligt. Blir jag tryggare av det eller blir jag otryggare av det? Det är naturligtvis någonting också som ni förstår som polisen är intresserad av för att utveckla deras verksamhet. Och det här är faktiskt precis det här projektet, eller ett samarbete med polisen. Den här rapporten ska publiceras snart av Rikspolisstyrelsen. Så de har ju naturligtvis varit jätteintresserade av de här resultaten. Finns det också då skillnader mellan olika miljöer i hur trygg man blir av de här uniformerade personerna? Ska man patrullera överallt? Är det vettigt att patrullera överallt? Behöver man patrullera i trygghetsskapande syfte i en redan relativt trygg miljö? Eller ska man hålla sig där det är riktigt otryggt? Det var också en fråga vi ställde oss. Och vi gjorde så att vi gjorde inte det här på riktigt i första steget, utan vi gjorde det på låtsas kan man säga, men på så vetenskapliga grunder som helst. Vi lämnade ut ett frågeformulär till lite fler än 300 personer som fick se bilder. Och sen så photoshoppade, ja, vad hemskt och mörkt den var, den är egentligen bättre på min skärm där. Så photoshoppade vi in olika personalgrupper, så egentligen så är den här helt tom, och så har vi photoshoppat in poliser och ordningsvakter, polisvolontärer, 2 poliser, 6 poliser, polisbil och så vidare. Och så får man den här liksom påståendet. Föreställ dig att du är här, där du ser de 2 poliser. Hur trygg känner du dig här? Inte alls trygg, helt trygg. Och sen så fick man en ny bild, men en ny situation. Samma situation, men andra liksom, konstellationer av personer. Här ser ni hur det såg ut då. Då fick man se i en relativt trygg miljö, trodde vi att det skulle vara. Dagtid, faktiskt utanför McDonalds, Drottninggatan, Örebro. Sen har vi 2 polisvolontärer, 2 ordningsvakter, 2 poliser, 6 poliser och en polisbil som surrar förbi där. Ett ganska vanligt fenomen i stadsbilden. Och här ser ni resultaten. Hur många är det som säger mycket trygg? Och det är 89% i den bilden. Det är 86% i den bilden. Det är 86% nästan i den bilden. Här kan man konstatera att det händer inte så hemskt mycket. Om vi jämför då de andra med den här bilden, är ni med på det? Här har vi ingenting. Och så vill vi jämföra med de andra, så kan vi konstatera 89 kontra liksom, det händer inte så mycket. I en relativt trygg miljö så blir vi inte så mycket tryggare. Men, nu hoppar vi till kvällen i samma situation, och nu har det kommit lite hemska ungdomar där som står och tittar på oss. På skoj alltså. Men de ska se lite hemska ut i tanken. Och har man bra upplösning på skärmen så ser man att de här tittar lite ont på mig här. Och instruktionen här har varit, du är ute och går på kvällen, du ska gå förbi dem. Och här har vi 2 polisvolontärer, ingenting, 2 polisvolontärer, 2 ordningsvakter, 2 poliser, 6 poliser och polisbilen.
Här ser vi att det händer saker. Kolla här. Hur många känner sig mycket trygga utan någon uniformerad närvaro alls? Det är bara 29%. Och sen whoop, upp när vi har polisvolontärer. Dubbelt så många som känner sig trygga då. Alltså, blir man trygg av polisvolontärer som man knappt vet vad det är? Ja, de har en gul reflexväst som det står någonting med polis på. Blir man trygg av ordningsvakter? Ja, det blir man också. Och intressant nog så blir man nästan precis lika trygg av ordningsvakter som polisvolontärer. Men lyssna på den viktiga praktiska tillämpningen. Det är ju gratis nästan med polisvolontärer. Ordningsvakter kostar en massa pengar. 6 poliser, hur är det med det då? Man kan konstatera först att 2 poliser blir man tryggast av. 2 poliser absolut tryggast av. Tryggare än ordningsvakter och polisvolontärer. Man blir inte speciellt mycket otryggare av 6 poliser. Vi hade ju hypotesen att det skulle vara jättekonstigt. Men man tycker det är helt okej tydligen. Och polisbilen, ja, då är vi nere faktiskt lite under ordningsvakter och polisvolontärer. Så polisbilen är ju inte att föredra i trygghetsskapande. Utan okej, ta dig till den otrygga platsen. Kliv ut ur bilen, patrullera till fots. Man påverkar inte trygghetskänslor på något märkbart sätt i situationer och på platser som redan är relativt trygga, alltså visar ju den här forskningsstudien. Polisen behöver inte i trygghetsskapande syfte i alla fall då, patrullera på platser som vi redan vet är relativt trygga. Man blir märkbart tryggare av fotpatrull jämfört med polisbilspatrull. Man blir tryggast av polisen. Grattis polisen, det är bra. Så ska det nog vara också och det ska vi vara glada för tycker jag som medborgare att vi får det resultatet. I jämförelse med ordningsvakter och polisvolontärer. Man blir dock också märkbart tryggare av både ordningsvakter och polisvolontärer i otrygga situationer. Alltså, ordningsvakter och polisvolontärer kan användas i trygghetsskapande arbete. Skulle vi kunna använda den här första analysen av Malmö stad? Här är det otryggt. Och sen skulle det här kunna vara en metod, ett verktyg som vi använder oss av i de här otrygga områdena. Att vi använder polisvolontärer som patrullerar de områdena. Det där, vad kan man säga, var föreläsningsdelen för dagen. Nu vill jag informera lite grann också, vad håller vi på med för forskning här inom kriminologi? Därför att den färgar ganska mycket utbildningen och kurserna. Det är ju vi forskare som också är lärare. Jag jobbar ju mest faktiskt som forskare här på forskningsmiljön CAPS. Det är en forskningsmiljö som har det övergripande syftet att vi ska bedriva praktiskt användbar forskning om kriminellt beteende, men också om psykosocial anpassning lite bredare, missbruk och andra saker. Och ni såg ju alldeles nyss ett bra exempel på vår forskning som verkligen är liksom praktiskt orienterad. Va? Det är ett ganska litet forskningscentrum, vi har ungefär 10-12 personer, men vi har kontakt med ungefär 30 andra forskare runt om i världen, så vi jobbar väldigt globalt och internationellt. Och det viktiga för er då att känna till, varför ska jag berätta om det här? Jo, men det är för att ni som kriminologistudenter, ni kommer i kontakt med oss och när man skriver sin uppsats så gör man det tillsammans med oss som forskare, som handledare. Då. Ni får gärna läsa mer om det där på den där webbsidan. Jag vill kort också bara nämna vilka olika forskningsområden vi har. Så där glad blir man tydligen om man är forskare i kriminologi, det där är forskargruppen. Vi tittar på risk- och skyddsfaktorer för kriminalitet. Vi tittar mycket på psykopati. Det är mitt primära, mitt största forskningsområde är psykopatisk personlighetsstörning. Utsatthet för våld, mobbning och försummelse och relationen till brott. Polisiära metoder och dess effektivitet. Det såg ni alldeles nyss exempel på när vi tittar på polisiära metoder. Alltså den här patrullstudien. Och vi håller på med forskning om checklister och bedömningsinstrument. Och effekterna av dem, hur man kan använda sig av checklister för att förbättra brottsförebyggande arbete till exempel. En del av er har säkert varit på informationen redan om kriminologi och kriminologiprogrammet. Så jag ska bara vara lite kortfattad här, men ni som inte har varit där ska också få lite kött på benen. Ganska nytt ämne i Örebro. Vi har länge hållit på med den här typen av forskning, men vi har inte så länge haft utbildningsdelen. Jag har varit här sedan 1998, men det är först 2010 som vi liksom skapar en utbildning i det här då. Så ganska nya 2010 och man kan läsa fristående kurser, kriminologi 1, 2, 3. Det är de gamla ABC om ni undrar, bara bytt benämning. Så då kan man sätta ihop en egen kandidatexamen, så då kan man läsa de 3 terminerna och sen väljer man 3 andra terminer och så sätter man ihop en 3-årig examen. Eller så försöker man komma in på kriminologiprogrammet som är liksom en mer paketerad lösning som är ett 3-årigt program. Nytt program startar till hösten. Ansökningstiden öppnar nu den 16 mars
Och då inkluderar faktiskt det programmet precis de här kurserna, men vi har tillägg då på 3 andra terminer. De fristående kurserna är ju kriminologi 1, 2, 3, där man mycket då orienterar sig i kriminologins grunder, även i viktimologi och mycket forskningsmetod. Utöver kriminologi 1, 2, 3 så har vi också en kort 7,5 som är mer rättsvetenskaplig, som man också kan söka som fristående kurs. Och sen har vi då kriminologiprogrammet som är senaste nyheten då, som startar till hösten. Vi har några broschyrer om det är några som inte har fått än. Maria kommer att hjälpa att dela ut dem om ni vill ha det. Då kommer ni se ungefär de här bilderna som jag visar nu då, med lite mer information. Utmärkande för det här programmet är de här sakerna, att man tränas mycket i kartläggning och analys. Ungefär den här typen av kartläggning och analys som vi just pratade om faktiskt. Att man tittar mycket på det här med om brottsligheten, otryggheten ser ut så här, vad kan vi göra då i termer av brottsförebyggande insatser. Vi har ett integrativa teorier, tillämpat förhållningssätt. Vi tränas hela tiden på att hur kan vi tänka om det här i verkligheten så att man ska bli bra förberedd för arbetslivet. Man kommer att kunna hantera såna här frågor när man har examen. Hur kan vi minska den här typen av brottslighet, cykelstölder som ökar? Eller de här butiksrånen, hur kan vi minska dem i vår kommun? Hur kan vi öka tryggheten på just de här otrygga platserna i vår stad? Som vi såg Malmö stad, kartläggningen där till exempel. Hur kan vi mer effektivt motverka återfall i brott? Där är exempel på frågor. Och här har ni programmet, det kan ni läsa mer om i broschyren. Där ser ni också alla terminer. Nämnvärt här är väl att vi också har en valfri termin där man också kan välja praktik eller verksamhetsförlagd utbildning, VFU. Under halva terminen där så kommer man kunna vara ute på praktik. Det är väl viktigt att säga. Det leder till en kandidatexamen i kriminologi. Det gör det ju även om man läser fristående kurser. Och det gör också programmet. Och det här är ju möjliga arbetsgivare. Det finns ju också privata aktörer som inte är de här myndigheterna, som vaktbolag och säkerhetsbolag och faktiskt också olika brottsförebyggande aktörer som börjar dyka upp mer och mer. Och där har ni lite länkar till bra sidor om ni vill söka utbildningen, orientera er i utbildningen och sådär. Stort tack!